September 2020, this young girl, this young Mahsa Amini, she had even wearing headscarf, but it was a bit behind where it should be, and they killed her. They have beaten her so much that she was killed. Den 16 september 2022 arresterades den 22-åriga Mahsa Jina Amini av den iranska regimens moralpolis eftersom hennes hijab visade för mycket hår. Mahsa misshandlades under fångenskapen och avled av sina skador. När Mahsas familj publicerade bilder från den svårt sargade Mahsa utlöstes en omfattande protestvåg med nationellt spridda demonstrationer där iranska kvinnor tog av sig hijaben och protesterade mot regimens brutalitet. Protesterna möttes av ett brutalt våld från regimen som använde skarpa skott och tårgas. Det här är en dokumentär som lyfter fram 3 röster för ett fritt Iran. I have a daughter the same age, and at that moment I looked at that news and I thought it was my daughter. It could be my daughter. Mahsa is my daughter. And with me, a million others, fathers and mothers in Iran and abroad, they thought this could be our child. And that's how we are fighting to have just safety and minimum rights. I och med att Mahsa Amini mördades av så kallade moralpolisen har vi sett av det senaste revolutionsförsöket. För iranierna själv kallar ju inte detta för ett protest utan för ett revolution. För de menar att ambitionen är ju att störta regimen och bygga ett sekulärt demokrati baserat på mänskliga rättigheter. Så det är ett revolution de ger sitt liv. Because Iranians are much forwarder than what they get in their regime. They are people with a long history and culture, and even I don't know how these Islamists has taken the power after the revolution, because I guarantee you there are not a lot of people who are radical Islamists in Iran. Västerländska politiker, inte bara vi konservativa utan även liberaler och socialdemokrater, faktiskt har vaknat inför vilken slags natur den här regimen har, att det är en ondskefull regim. Det som hände då 1979 med islamiska revolutionen var att islamisterna tog över makten med stöd från iranska kommunister. De hade visserligen också stöd från utländska makter, alltifrån Sovjetunionen till Jimmy Carters administration i USA. Och vad man då gjorde var att man stoppade all utveckling och modernisering i landet. Ett land som håller på att öppnas upp, blir mer politiskt fri, var socialfri, blev plötsligt helt begränsad. Bara några fåtal exempel kan belysa vad som egentligen hände. Socialt så kunde till exempel inte män och kvinnor gå ut tillsammans om de inte vore gifta. Eller om de inte var syskon eller om någon av dem var pappa. Kvinnor fick ta på sig hijab. De blev tvungna att göra det. Tidigare kunde de ta på sig kjol och bikini och bada som de ville. Man separerade män och kvinnor och ansåg att kvinnor var av ett lägre värde jämfört med männen. Jag träffade ju svensk-iranier för 15-20 år sedan i mitt politiska engagemang i Sverige, och de berättade för mig om sitt land, hur det var innan den islamiska revolutionen, de friheter som inte minst kvinnor upplevde. I was a young girl of 4 years old when the revolution of 1979 took place in Iran, and with this revolution everything in Iran has changed, and also our lives. The lives of Iranian women has turned to the hell. So with this change of the history as a woman, I was grown up like a second-class citizen.
With me, millions of Iranian women who didn't have the rights what they had before the revolution of 79. They wanted to be free. They wanted to be equal. They wanted the same rights in their own country, but it was not more possible. And just confronting in your daily life with the different sort of discriminations as a girl, it has made us women who wanted to break free. Ekonomin förstördes helt. Samtidigt som då innan revolutionen vi kunde bevittna en minskad fattigdom, ett ökat ekonomisk tillväxt, kunde man efter revolutionen se ett växande fattigdom där den nya eliten, den nya regimen tillskansade sig all resurser som landet hade för sitt eget fördel och för att kunna behålla regimen. Och att den ekonomiska tillväxten var på gång, att man byggde landet verkligen. Och att det fick ett abrupt slut i och med Ayatollah Khomeini och den islamiska revolutionen. Att landet har en hög utbildningsnivå, att man var allierade med väst, att man ville spela en positiv roll i Mellanöstern. Allt det här fick jag klart för mig vid en ganska ung ålder, och det har ju gjort att jag har känt att det är fruktansvärt att det iranska folket ska behöva leva under det här förtrycket, och att Mellanöstern ska bli till en instabil plats på grund av galna ayatollers drömmar om den islamiska revolutionen. Flertal upprop har tagit plats i Iran. 1999 var det studenterna som kom ut och skrek slagord mot regimen. De kastades ut från taket på deras studentboende av islamisterna med stöd från regimen då, som också var islamistisk. Sedan har ju protesterna växt. And in 1999, when I was 24 years old, it was like a sort of manifestation at the Tehran University. And I was a student of last year dentistry at Tehran University. And so I joined the manifestation, which was after 20 years of the revolution, the first time which we dared to say no to that murderer regime. And we said it loudly. With me, thousands of other students, and after a while it was not more only the student protest and manifestation, but it was very broad. Every citizen in Tehran and even other cities who joined Tehran manifestation. It was in 1999. But of course, the regime couldn't bear it, because the regime knows that it could turn very dangerous for them. So they suppress it very bloodily. They just killed a lot of people, they arrested a lot of people, and they put a lot of people in jails. Among them, I was also one of them. At that moment, I was really afraid, a girl of 24, and no one knew that I was in jail, and no one could help me and defend me. And I was very afraid. I was afraid for my life, but I was with a lots of courage, I said no to this regime. En specifik person har varit väldigt drivande, och den här personen har under väldigt många år stått bakom den iranska folket och stöttat frihetskampen mot regimen. Och det är Charlie Weimers, Sverigedemokraternas ledamot i EU-parlamentet. Nikta Esfandiari was only 14 when she was shot in the head by Iranian regime. Her family had to look for 3 days before her body was handed to them. Meanwhile, the teenage sons and daughters of those responsible for Nikta's death are living a life in luxury. Det är den islamistiska ideologin som används för att rättfärdiga förtrycket av det iranska folket, förtrycket av kvinnor,
att homosexuella hängs från lyftskranar och allt det vi ser. Det handlar ju dels om att stoppa tillflödet av pengar till regimen, för det vet vi att den iranska ekonomin är väldigt, väldigt bräcklig. Det är en kleptokrati där de översta paramilitära skikten och prästerskapet roffar åt sig en stor del av pengarna. Folket är frustrerat och är beredda att gå ut på gatorna om de märker att resurserna inte går till dem, om brödpriserna ökar och så vidare. Så den här regimen är svagare än vad många tror. Vi måste införa sanktioner mot eliten, mot revolutionära gardet, mot prästerskapet. Vi måste stoppa förhandlingarna om ett nytt kärnavtal med Iran så att det blir tydligt att vi accepterar inte någon slags låtsasspel där de hela tiden försöker att skjuta upp sanktioner genom att låtsas förhandla med Europa. Det finns många steg vi kan ta. Det är dags att vi börjar göra det. But unfortunately, they have made a very big power around their regime, with Revolutionary Guard on their own side. They have a very powerful military power to defend their ideology. När islamisterna kom till makten i Iran 1979 så har då regimen också skapat parallella revolutionära institutioner. Och den som då är motsvarande den reguljära militären är ju revolutionsgardet. Och det är revolutionsgardet som är den mest ideologiska väpnade organisationen i Iran. Det är revolutionsgardet som har hand om Irans missilsystem. Det är de som är involverade i kärnvapenprogrammet. Det är de som kontrollerar flygplatser och har ett stort underrättelsetjänst som då både bedriver verksamhet i Iran och utanför Iran. Det är revolutionsgardets styrka som bedriver operationer utomlands, till exempel stöd till Bashar Assad i Syrien, Houthierna i Jemen, Hashd al-Shaabi i Irak och så vidare. Så även många av regimens terroroperationer i Europa, i Sydamerika och så vidare har ju begåtts av revolutionsgardet. I have a list of 40 instances during the past 40 years in which the IRGC has committed, supported, or motivated terrorist acts abroad. These acts extend to other terrorist organizations and cells that the IRGC enables financially, logistically, and through training. They have committed and provided support for assassinations, hijackings, bombings, kidnappings, cyber attacks, espionage, surveillance of Iranian dissidents, propaganda, delivery of explosives and arms. These acts of terrorism took place all over Europe. In 2022, the head of Britain's MI5, Ken McCallum, stated that Iran's intelligence services had made at least 10 attempts in 2022 only to kidnap or even kill British nationals or individuals based in the United Kingdom. In 2018, Danish authorities thwarted an assassination attempt targeting an Arab Iranian activist. In 2012, the Quds Force of the IRGC coordinated a Hezbollah bus suicide bomb attack that killed 5 Israeli tourists, the Bulgarian driver, and the terrorist himself, and injured more than 35 people in Burgas, Bulgaria. If that is not terrorism, my friends, I don't know what is. Why they don't put IRGC on the terror list? It's a very good question that we should ask the people who are just on the top, like premiers or like President Macron or who else. What they are doing is a very wrong decision for the whole history and the whole world. I hope that they see that the world needs peace, and the peace is in a democratic, secular future of Iran in place of these monsters of Ayatollah. Hur kommer det sig att trots alla de här
terroroperationer som har tagit plats, alla underrättelseoperationer, inte bara i Sverige men resten av EU. Vi ska inte glömma till exempel att en iransk diplomat arresterades några år sedan i Belgien och dömdes till 21 års fängelse för terrorförsök, och det visade sig sedan att den här diplomaten var den högsta underrättelseofficeraren som regimen hade i Europa. Och den här personen tillsammans med några andra regimanhängare i Europa skulle till exempel bomba en manifestation mot regimen i Paris. Så att frågan är, trots allt detta, varför gör inte EU och Sverige något? Är det så att man har ett rädsla för regimen i Iran? Även om det finns EU-medlemsstater som vill jobba med så finns det många europeiska politiker, inte minst inom EU-parlamentet, som tycker att regimen borde störtas, som tycker att enda vägen till demokrati är att regimen i Iran faller. Jag tror väldigt många politiker är rädda för att ta striden mot islamism. Man är rädd för att bli anklagad för att vara islamofob, för att vara intolerant och så vidare. Man är rädd för att konservativa partier ska gynnas av att de frågorna hamnar i fokus. Och det är ju otroligt beklagligt, eftersom det här är en av världshistoriens mest potenta politiska ideologier vi talar om. Den här regimen är helt övertygad om det rätta i den globala islamiska revolutionen. De vill sprida den till varje hörn i världen. De sponsrar islamister i Sverige, Europa, i hela världen för att sprida det här hatiska, förgiftande budskapet. Om Europa terrorklassar det islamiska revolutionära gardet, så innebär det de facto en slags brytning med regimen i Teheran. Och det vill man inte genomföra. Jag tycker att det är dags för en sån brytning. Det är dags att vara tydlig gentemot regimen, och det är dags att bedriva både en politik för maximal press mot Iran och dess regim, maximalt stöd för det iranska folket. Jag bedömer att vi närmar oss en situation där Europa inte längre har något val, utan man måste bryta de diplomatiska förbindelserna med Iran. Och jag tror att om USA får en mer tydlig politik mot Iran, så kan Europa mycket väl hänga på. I know that Prince Reza Pahlavi is a person who lots of Iranians in Iran, they are calling for him. They want him to help them to make a better future for Iran. I would say the invitation of Prince Reza Pahlavi everywhere is a very good thing to recognize the Iranian revolution, because he is a sort of he doesn't go somewhere for himself. He is like the speaker for the Iranian people. And when you talk with Prince Reza Pahlavi, you show a sort of, we recognize this revolution and this is good. And let's do it more and more, because the Iranian people, they don't want to see these ayatollahs or the mayor of Tehran here in the heart of Europe. They want to see their own people, their own representative in the heart of Europe and in whole Europe and the Western countries. Reza Pahlavi is one of those people who can help Iranian people toward their democratic country, and with him lots of other people who are trying to save Iran and Iranian. En av de viktigaste sakerna som hände utanför Iran, som då var stort stöd i kampen mot regimen, var just att SR-gruppen med Charlie Weymouth i spetsen bjöd Hans Majestät Reza Pahlavi till EU-parlamentet för att dels prata om europeiska politiker direkt, men också även träffa iranier i Europa som är engagerade i frihetskampen och tala till dem. Det skickade många viktiga signaler. Det signalerade att många europeiska politiker ser Reza Pahlavi
hans majestät kronprinsen. Folk kan ju kalla honom som de vill, både motståndare och anhängare. Men signalen var ju att många europeiska politiker ser honom som Irans legitima ledare, åtminstone fram till den dagen där man kan ha ett val där det iranska folket väljer sitt öde genom var och vilken statsskick de vill ha. Så det är väldigt viktigt att EU, USA och alla andra fria länder börjar ha ett dialog med Reza Pahlavi om hur man ska gå framåt. Ladies and gentlemen, welcome to this press conference with participation of His Royal Highness Reza Pahlavi. Today, His Royal Highness has met with MEPs from several different groups, sharing his vision of a future secular and democratic Iran. Jo, men det finns ett intresse kring vad han har att säga i hela Europa, och jag upplever att fler och fler lyssnar på honom, att hans roll har stärkts i och med de demonstrationer som pågår, därför att han har sagt samma sak i flera årtionden, och nu börjar fler och fler politiker att ta hans budskap på allvar, och det är mycket positivt. EU måste erkänna iranska folket som Irans rätta och sanna ledare, så att man då inte har dialog med regimen utan försöker ha någon sorts dialog med det iranska folket. Och de måste ju också förstå det som har störst anhängare i Iran, som har störst legitimitet för att leda ett fritt Iran fram tills man kan ha fria val där statsskick och en ny regering väljs, är ju ingen annan än Reza Pahlavi. There are monarchists who want me to become the next king. There are Republicans. Some of them say, no, you should become a president. And to both I said, listen, let's not talk about offices right now. Let's understand the process. And I'm not running and leading a campaign. This is how I get monarchists and Republicans on board. Because the agenda here is not to define the political structure and form of regime outcome. We are here gathered to work together towards a political and democratic process that will be responsible to define what the ultimate outcome is. So we are not here to impose an alternative. We are here to propose a democratic transitional process towards an alternative. Ja, jag skulle vilja börja med att be alla exiliranier om en tjänst. Prata med svenskar och andra européer om vad islamismen har gjort med ert land. För de behöver få reda på det. Det behöver bli klart för svenskar och européer vad som står på spel. Mitt budskap är också att jag tänker fortsätta jobba med er för att stötta det iranska folket. Och till iranier på plats i Iran vill jag bara säga, ni är inte glömda. Vi kommer fortsätta kämpa för er.